Hej allihopa och välkomna till Östersjödagarna. Både ni som sitter här, jättemånga, jättekul, och ni som är på länk. Ni som inte såg det när ni gick in, vi filmar, så om ni inte vill vara på bild så måste ni sätta er bakom kamerorna. Det är inga farliga filmer vi ska visa, så det går helt okej att sitta här framme också. Östersjödagarna är ett samarbete mellan cirka 20 olika alltså universitet, företag, organisationer. Och vi har hållit på nu här i Almedalen i 10 år faktiskt, eller 10 gånger kanske vi ska säga då. Det är jättekul. Vi jobbar med frågor tillsammans som har att göra med Östersjön. Brett sett. Och igen visa på det här att om vi vill göra någonting, om vi vill lösa någonting så måste vi samarbeta och samverka. Vi kan ha olika åsikter, men vi kommer aldrig lösa någonting om vi inte försöker att prata med varandra. Och det är vi försöker göra under de här Östersjödagarna. Vi har avverkat 2 av våra teman. Och det som var innan handlade om sillen, och det ledde oss faktiskt ganska naturligt in på det här som vi ska prata om nu. Blå mat. Hur ska vi kunna använda resurserna bättre? Eller hur ska vi kunna få folk att äta lite annorlunda än de kanske är vana vid? Och då har vi flera som vi ska ta upp här på scenen efterhand. Vi börjar med Fredrik Gröndahl, professor på KTH, som ska ta oss lite brett in på det här med blå mat och sen också leda oss in på ett väldigt intressant samarbete som vi har inom blå mat. Varsågod Fredrik. Ja, oj. Tack så jättemycket. Och jag tänkte börja med att prata om vår blå planet. Och jag brukar säga så här, om vi ska få en hållbarhet i världen och kunna vara, vi är 8 miljarder människor nu, exakt 7,9 miljarder, ska vi kunna bli ännu fler i framtiden och vill ha arbetstillfällen, möjligheter och så till tillväxt och sånt. Då måste vi börja tänka på havet som är 71% av jordytan då. Vår jord är blå, och här kan man ju göra mycket i havet. Man kan lägga ut våra energisystem, vågkraftverk, vindkraftverk. Man kan odla mat på havet på blå åkrar. Och vi måste ta och göra det med hänsyn och inte med ett rovaktigt sätt som vi har gjort tidigare. Om man pratar primärproduktion på land så utnyttjar en art, oss själva, nästan 50% av det som växterna ger i form av mat till människor och våra husdjur. I havet är det faktiskt bara 1% som vi nyttjar av den här primärproduktionen, och det vi har tagit är ju väldigt mycket stora rovfiskar och sånt, och det har vi redan pratat om och sett hur förödande det har varit. Och här måste vi börja tänka om, och vi måste planera för hur vi ska göra det här på ett mycket bättre sätt för havet. Vi har ett samarbete då som jag ska nämna lite grann som ligger då på KTH, men det är också, skulle jag vilja säga, något slag för samverkan för att lösa sådana här saker i Sverige. Blåmat är ett centrum för framtidens sjömat. Det finansieras av Formas och Västra Götalandsregionen och 70 företag som är med här. Och det här är förhoppningsvis en 8-årig satsning då. Och här ser ni partnerskapet Chalmers, Göteborgs universitet, Innovatum, IVL, KTH, RISE, SLU och Uppsala universitet. Och alla här sitter på kompetenser som inte varje universitet har själv. Och ska man komma framåt i de här frågorna så behöver vi samverka mycket, mycket mer nationellt i Sverige. Så här ser ju den här situationen ut då. Idag så har vi ju odlade arter. Vattenbruket är ju väldigt litet i Sverige. Det mesta sker faktiskt i sötvatten, i näringsfattiga hav, eller sjöar och så i norra Sverige. Väldigt lite, till exempel på västkusten då. Vi odlar en del blåmusslor och sådana saker, men det stora, och det har vi redan varit inne på, det är de här små pelagiska fiskarna då, som sill. Och det här går in sammanlagt då, så är det 231 000 ton då som vi tar upp från hav och våra sjöar. Men hur mycket går förlorat här? Och där händer det ju väldigt mycket. Det kan vara allt från fiskmat till minkmat. Det kan vara svinn hela tiden. Och det har också nämnts här att det är bara 17% ungefär som går ut av det här värdefulla proteinet, kan man säga. Och en ambition med vårt sjömatcentrum är att vi ska bli bättre här. Vi ska öka
vattenbruket, det är väldigt viktigt. Vi ska ta bättre vara på de här vildfångade strömmarna och få ut mer värden på det sättet. Och vår ambition då framöver, det är att vi ska få vår vision till 2030 här, det är att vi ska få ut mer, 55% ut, och också diversifiera de produkter som kommer ifrån den här sjömaten. Nya spännande rätter, vi har väldigt mycket kockar inblandade i Blå Mat som jobbar och tar fram nya rätter. Nya fantasifulla saker, vi har en del fiskar som vi kanske har ätit förr i tiden men som nu kommer på modet igen, braxen och id, de här gammaldags fiskarna. Men nu kan man göra braxen, jag tror det finns möjlighet att smaka på det sen efter det här mötet då. Och så har vi odling i havet och på land. Och det här är något som är väldigt litet idag i Sverige men har väldigt stor potential. Och som vi har pratat om fisket och sådär, så vi kan nog inte göra så mycket mer fiske, utan vi behöver ta vara på det på ett mycket bättre vis. Men den stora potentialen finns hos icke-matade saker som alger och musslor, där vi har en potential på flera gånger, hundratals gånger större produktion än vad vi har idag, utan att för den skull skada våra system. Till vår hjälp då för att åstadkomma det här så har vi ett jättestort samarbete. Och när vi startade det här Blå Mat-samarbetet så var det som ett skrik på hjälp från en livsmedelssektor som inte hade riktigt blivit sedd. Och här har vi alla möjligheter nu. Ta fram, lämna lyxkonsumtionen av sjömat, göra lite billigare, nyttigare mat som kan komma ut i åldringsvården på dagis och skolor och såna här saker då. Och vi har primärproducenter, vi har processindustrin och vi har de som till slut säljer de här produkterna då. Och här har vi ju framtiden. Vi kommer, som jag sa, 8 miljarder är vi idag. Vi kommer bli många, många fler inom en snar framtid. Vi har insekter kan man vara intresserad av om man vill. Eller så kan man börja titta på alger då, som är mitt lilla hjärtebarn då. Och så får man avgöra vad man tycker ser godast ut. Vi har börjat att odla alger på västkusten nu och det här är expanderande. Det är faktiskt en liten ny industri som kommer där vi odlar både röda, bruna och gröna alger. Och det här är en av våra försöksodlingar som ligger i Kosters nationalpark. Och det roliga är att det faktiskt går väldigt bra. Och när man pratar om vad vi ska göra i framtiden, odla de här extraktiva arterna som vi inte behöver mata, då har vi väldigt bra förutsättningar för blåmusslor på västkusten och vi har väldigt bra förutsättningar för algodling. Så här finns det verkligen en reell möjlighet att växa och få fram något i Sverige. Det här är bara ett bild på våra odlingar då, utav sockertång. Och med det så börjar jag närma mig slutet här. Vi ser bättre ta vara på den fisk vi fångar, inte bara filén, göra andra spännande saker på det, nya spännande maträtter. Det går bra att odla alger i Sverige, det går bra att odla musslor, vi kan göra väldigt mycket nu. Och också göra oss mindre sårbara, för idag importerar vi, som någon sa här tidigare, 75% utav sjömaten då. Och med det så var jag klar. Tack. Kan bara komma hit, Fred. Bara stå där ett tag. Ja. Jätteintressant och jättebra och jättespännande. Och vi kommer ju få höra liksom från flera av våra Blå Mat stakeholders här senare också. Men jag bara funderar på, varför har det tagit så lång tid? Att få igång det här? Ja, varför liksom har vi inte börjat äta det här tidigare? Ja, det kan man ängsligt fråga sig. När det gäller alger kan jag svara så det började vi 2014 satte vi ut den första makroalgsodlingen i Västerhavet då. Och innan dess hade ingen provat. Så det är ganska nytt att vara algbonde. Så vi har hållit på med det 7-8 år nu då. 10 000 år på land. Vi är nya på det här området. Kan vi odla i Östersjön också då? Det kan man. Det finns vissa arter som skulle kunna fungera här. Blåstång har vi börjat titta på. Det finns också möjligheter med en del grönalger. Och musslor kan man ju odla, men sen kan man ju diskutera hur stora de blir och sådär. Men det finns saker man kan göra i Östersjön också. Mycket att se fram emot alltså. Jag tänker att vi ber Pontus att komma upp. Pontus är doktorand på SLU. Han ingår också i det här Blå Mat-projektet. Och han jobbar
det här med att hitta ny foder. Hur ska vi göra det då? Berätta för oss. Absolut. Kul att vara här, hörni. Det är ju så här, Fredrik pratade mycket om extraktivt vattenbruk. Jag jobbar mycket med det som vi kallar för fed aquaculture, alltså vi matar det vi ska skörda sen. Det är så här, vattenbruket växer globalt, det blir mer populärt och mer fiskodlingar blir till. Då krävs det också att vi har foder åt de här. Och när det blir mer foder, är inte fodret hållbart, då kommer det märkas allt mer att vi tär på naturens resurser. Så därför sitter man just nu idag och försöker plocka fram nya ingredienser som är bättre alternativ än det vi har i det kommersiella fodret idag. Även om det kommersiella fodret idag har gjort en stor utveckling redan fram tills idag. Så lite kort bara, det jag gör. När folk hittar på såna här nya ingredienser så vill jag se, vad händer med fisken? Vad händer med mag-tarmkanalen? Vad händer med tarmbiotan i de här fiskarna? Och finns det sedan någon koppling då mellan vad man stoppar i fisken och den biokemiska strukturen i musklerna hos fisken och sen den sensoriska upplevelsen eller liksom smakupplevelsen i fisken? Kan man också då förutse lite grann, om vi stoppar i den här grejen, ja, men då kommer vi kanske få en liten rotfruktston på den här filén eller vad det nu kan vara. En annan del som jag jobbar med, det är gödsel. Och man kan säga att fiskgödsel är ett slags alternativt naturgödsel. Så det har den här näringen som växter behöver. Det som kan förändras mycket när man ändrar det man ger till fisken, det är snarare de biostimulanter som man kan hitta som produceras av fiskens tarmflora. Biostimulanter, de hjälper växter antingen att växa snabbare, effektivare liksom, eller att skydda sig själva mot angrepp. Hur ser det ut då? Vi har odlat fisk i Sverige på ett modernt vis, kanske sedan 80-talet ungefär, svårt att säga exakt. Och när man började så tog man kanske lite mer det man hade runt omkring sig. Det kanske var slaktavfall, det fick fiskarna tugga i sig. Man tog vildfångad fisk, det fick de tugga i sig. Idag ser det inte ut på det här viset. Idag använder vi pellets, som ni ser den här bakgrunden är täckt av. De innehåller ungefär idag i kommersiellt foder 60-70% någonstans vegetariska ingredienser kan man säga. Så de är lite så där slappa vegetarianer, fiskarna idag. För 30-40% kommer fortfarande från fisk, annan fisk. Det som är bra dock, det är att idag fiskar vi inte upp fisk på samma vis för att ge direkt till fisken. Utan väldigt mycket av den här fiskdelen av fodret kommer från restströmmar. Typ de bitarna av en sill som inte vi människor käkar. Det kan man göra fiskmjöl av istället. Men vad ska man tänka på då sen när man vill göra nytt foder? Jo, vi vill framförallt jobba bort den här växtdelen. För det är mycket soja bland annat. Mycket vete också. Sånt som vi kan äta direkt. Det är onödigt att vi stoppar i det i en fisk för att äta i nästa steg. Utan det är bättre att ta tillvara på den odlingsbara ytan vi har för vår egen konsumtion. Och separera det här lite grann. Och soja är också kopplat till dels koldioxidutsläpp, regnskogsskövling och även ganska dyrt faktiskt. Men då kan man tänka sig, när man ska hitta nya foder då, då måste man fundera, vad vill fisken ha? Det är det viktigaste. Fisken måste vilja äta det vi stoppar i dem, för om de inte äter, då slösar vi på resurser. Det ska smaka gott. Det måste också vara näringsrikt och smältbart så att vi inte slösar näring på det sättet. De ska ta upp så mycket som möjligt av det vi tillför till de här systemen. Och det får inte heller finnas några negativa hälsoeffekter. Vi kan inte ha sjuk fisk som blir sjuk på grund av att vi stoppar i dem dålig mat. Det säger sig själv, tänker jag. Men vi människor, då, vad vill vi ha när vi gör nya foder? Massa grejer ska man tänka på. Men det finns fyra grejer som kanske gör mer ett framtidsfoder och inte bara ett fungerande foder. Och då är de här sakerna. Vi måste hitta grejer som inte tävlar med vår egen konsumtion, så som soja gör. Vi kan käka det på en gång. Vi vill gärna hitta saker från restströmmar, så som fiskmjöl. Stor del av fiskmjölsproduktionen ser ut idag. Vi vill även ha cirkulära och reparerande ingredienser. Och vad det betyder kommer jag till med två exempel här. Så där såg den ut för den här. Ja, det blir bra. Men det är så här. Det som är bra med den här, som ni ser på bakgrunden här, det här är svart soldatfluga. Vi äter inte de här. De växer jättefort, kan växa på små ytor och de lever på matrester från det vi har käkat. Och de här gör ett mer cirkulärt foder. Och där skulle den komma in. Det är så här, vi gör fiskfoder av de här insekterna.
Fisken kommer att sen bajsa. Och i vissa system kan vi samla upp det här och göra gödsel av avföringen. Och när vi gör det och odlar sen, eller besprutar våra odlingar på land med det här gödslet, får vi ny mat och nya matrester och det går in till larverna igen. Så vi sluter delar av näringen i samma kretslopp, får ut mer av den lokala näringen vi har. Ett annat exempel, det är blåmusslor. Och blåmusslor, tänker ni, det äter vi ju. Så varför skulle man hålla på och ge det till fiskarna? Och det är för att vi äter, men vi äter inte allting. Vi äter inte det som inte klarar kvalitetskontroller. Vi äter inte heller speciellt mycket, som Fredrik var inne på. Vi äter inte mycket av blåmusslorna från Östersjön, för de blir väldigt små. Men däremot så har de en bra funktion i ekosystemet, speciellt i Östersjön när de tar upp näring från vattnet, från våra övergödda vattendrag. Och då får vi en reparerande funktion i det här. Så kan vi då odla musslor i Östersjön, plocka upp det här, så kan vi sluta näringen. Så vi behöver inte importera massa näring för våra odlingar, utan näringen kan gå vatten, land kanske. Och det kan se ut så här istället då. Så vi har ett musselfoder som vi ger till våra fiskar. Och de bajsar. Och nu kan vi tänka oss typ en öppen kasseodling kanske istället. För där kommer näringen sen från odlingen att gå ut i vattnet. Kan man odla då musslor nedströms från den här odlingen, så plockar de upp det här antingen direkt eller genom att plocka upp plankton som har plockat upp näringen i ett första steg. Så det finns god potential för att odla musslor i Östersjön just av den här anledningen. Och det finns massa andra fodertyper som man håller på att jobba fram. Här är bara några exempel och det är de här jag vill avsluta med. Så i framtiden kanske vi käkar fisk som är uppvuxen på gäst, på bakterier, på slaktavfall igen, på mögel, åkerbönor, makroalger, sjöpung. Ja, det finns massa grejer som man forskar på just nu. Med det vill jag nog säga tack för mig. Tack Pontus. Tack! Jättespännande förstås. Nu ska jag liksom ställa en fråga som jag vet att det är egentligen det du håller på att doktorera på. Sådana saker. Men vad ser du som den största utmaningen? Liksom, vad är det som, varför har vi inte det här redan nu? Vad är det som gör att vi liksom inte använder det här istället till foder? Jag tror att det här är en fråga om efterfrågan. Det är svårt för en foderproducent. Det finns inte jättemånga foderproducenter. Det är nästintill monopol. Det är få som vågar testa nya ingredienser i en storskalig produktion. Så det tror jag är lite kruxet nu. Men det finns också en väldigt stark efterfrågan på just hållbara foder. Och det blir mer och mer vanligt. Så jag tror det är bara en tidsfråga innan vi kommer se de första framtidsfoden eller alternativa foden komma. Tror du att du kan få ner priset på dem också? För det är väl också en sån där... Ja, det är precis. Inga problem, nej. Nej då, nej men... Absolut, det skulle man absolut kunna få. Man skulle verkligen kunna få ner priset. Och man skulle kunna odla foder lokalt till en mycket, mycket högre grad än vad vi gör idag. Det är också då en fråga om storskaligheten. Alltså att vi måste ha ett foder som producenterna vågar satsa på för att göra det konkurrenskraftigt med dagens kommersiella foder. Kul, spännande. Vi kommer komma tillbaka till det sen också. Men vi ska ha en tredje som ska berätta lite. I morse här när vi hade så kom vi in på dioxiner, vi kom in på gifter. Vi kom in på det här att man kan inte äta fisken i Östersjön för den är jättefarlig. Och så. Och vi gotlänningar, vi har ju liksom ätit fisk här runt kusten länge. Och Andreas här, han brinner lite för det här och vi är med också en studie där vi ville se på det här. Är liksom fisken runt Östersjön så giftig, eller runt Gotland kanske vi ska säga i det här fallet. Om fisken runt Gotland, vi kanske kan äta den i alla fall, oavsett vad Livsmedelsverket säger. Så Andreas, nu har jag verkligen kastat dig i hetzonen. Tack så hemskt mycket Gunilla. Andreas Pettersson heter jag och jag är länsfiskekonsulent här på Länsstyrelsen på Gotland. Men jag jobbar också tillsammans med Gunilla i Blått Centrum. Just med frågor kopplade till yrkesfiske och hållbart vattenbruk. Som jag också har en forskarbakgrund i. Jag ska väldigt kort idag presentera ett projekt som vi har genomfört här på Gotland. Men för att sätta det i kontext så kommer jag inleda lite med bakgrund om fisket på Gotland. I dagsläget så har vi 17 yrkesfiskare och de fiskar både strömming och skarpsill. Primärt till konsumtion. Ambitionen finns att göra ännu mer av det. Inte bara till foder utan mycket till konsumtion. Vi har också ett småskaligt fiske där man fiskar med garn och ryscher. Främst under sommartid och ofta efter plattfisk. Men även andra arter som vi också har pratat om tidigare. Id till exempel.
De här fiskarna levererar till livsmedelsbutiker, grossister och restauranger på Gotland samt till Norrland och Finland och även Baltikum. Och de här fiskarna bidrar såklart till måluppfyllelse i flera Gotlands strategiska styrdokument, bland annat livsmedelsstrategi, men också uppfyllande av Agenda 2030. Fisket drivs i huvudsak av en yngre generation faktiskt. Och de här yngre fiskarna, de har en hållbar vision, en framtidsvision och tror på hållbarhet som ett verktyg för ett hållbart fiske. Så det tycker jag är väldigt kul just med de gotländska fiskare. Vi har äldre fiskare också såklart, men vi har ett gäng yngre som satsar och tror på det här och vill göra det på ett bra sätt. Och i tillägg till det så är de också ofta med och stödjer och medverkar i olika projekt och forskning. Och det är just det som jag ska presentera här nu kort idag. Här projektet som jag pratar om heter Fiskguide Gotland och är finansierat av EOFF och projektägare Hushållningssällskapet Gotland. Men vi är flera partner som varit med i det här. Syftet har varit att ta fram ett produktblad samt en sammanställning av material för kompetensutveckling för både yrkesfiskare men även kockar och butikspersonal. Och det här dokumentet ska också beskriva för konsument varför man kan äta fisk från Gotland och på så sätt ge förutsättningar för att utveckla det gotländska fisket. Och en stor del i det här projektet är just att vi har analyserat en mängd antal gotländska fiskarter på miljögifter. Och det är det jag ska presentera nu. Utan att gå in i detalj så kommer jag att presentera halterna då. Och vi kan börja med uppe till vänster här från skarpsill. Vi har tagit skarpsill från olika tidpunkter under 3 år. Vi är inne på 4:e nu. Och som ni ser så är miljögiftshalterna ligger under de gränsvärden som är satta på EU-nivå då, 6,5 picogram per gram. Och kollar vi uppe till höger så har vi strömmingen och den ligger till och med lite lägre än skarpsillen. Och så har vi övriga arter längre ner här då, där vi bland annat analyserat id och flundra och öring och sik. Och även har vi faktiskt stängt in lite odlad lax och det kan vara intressant att jämföra strömmingen från 2021 med den odlade laxen, att det är ungefär samma halt. Men det här är ett sätt, det är ett gränsvärde som EU har. Men sen finns det också ett annat gränsvärde som säger att hur mycket miljögifter vi får äta per kilo person och vecka. Det så kallade tolerabelt veckointag. Och kikar man då på det, jag sa gränsvärdet är 2 picogram. Men om man räknar om det till hur mycket gram strömming i det här fallet och skarpsill en person kan äta innan man når den halten så ser vi att för skarpsill här uppe till vänster så väger du 80 kilo så kan du faktiskt äta 100 gram skarpsill per vecka. Och väger du 100 kilo så kan du äta ännu mer. Ser vi till höger så har vi andra arter också. Vi har både skarpsill och strömming här hoppas jag notera. Strömmingen kan du äta ännu mer. Väger du 80 kilo så kan du faktiskt äta 250 gram tills du når det här gränsvärdet. Och för övriga arter så är det också rätt väsentliga mängder du kan äta innan du når det här gränsvärdet. Men för att inte få skäll av Livsmedelsverket så finns det såklart en del att tillägga här. Det är viktigt att komma ihåg att tolerabelt veckointag är ett rekommenderat högsta medelintag under hela livstiden. Så det är okej att äta mer än om du väger 80 kilo, 100 gram skarpsill per vecka. Du kan äta 200 gram, men då får du hålla upp en vecka. Så det är ett medelintag över hela livstiden. Viktigt att komma ihåg. Sen gäller det här endast intag av fisk då. Tyvärr finns det dioxiner och PCB i varierande halter i alla animaliska livsmedel. Det är också viktigt att komma ihåg. Fisk står för en stor del, men det finns också andra. Men man måste också beakta riskerna att inte äta fisk. Och här tror jag vi skiljer oss rätt mycket åt när det gäller Finland och Sverige. För i Finland ser man att risken med att inte äta fisk är högre än att äta fisk från Östersjön. Och Sverige har en liten annan inställning här. Att vi tycker att risken är högre än att inte. Så vi skiljer oss lite åt där, länderna emellan. Jag är nog av den uppfattningen att jag tror att det är större risk om vi inte äter fisk. Fisk innehåller väldigt mycket bra grejer som vi behöver. Ja, det var väldigt kort. Jag hade bara 3 minuter på mig. Så att... Tack, Andreas. Ja, alla har jättemycket frågor om det här kring sig. Men jag tänkte,
Du kan trycka fram en, för jag tror vi kommer den där... Nej, låt det vara så då. Det visar ju här, liksom, okej, okay, det här är en studie och det kan liksom variera och allt sådär, det vet vi också. Men vad är det som gör att vi är så fruktansvärt konservativa då? Eller, liksom, eller vi svenskar, eller Livsmedelsverket, eller vem vi nu ska skylla på? Konservativa ur vilket? Är det att, liksom, att vi inte vågar ändra? Att vi liksom inte kan säga att vi kan äta i alla fall vissa fiskar och vissa mängder? Liksom, sådär, att... Jag tror att det handlar väldigt mycket om kunskapsöverföring. Att vi... Det blir lätt att man tror att alla fiskarter i Östersjön innehåller skyhöga miljögiftsalter. Och så är det ju inte. Så det behövs en, jag ska inte säga kampanj, men Livsmedelsverket skulle kunna göra så som jag presenterade här, att man faktiskt kan gå ut med så här mycket gram fisk kan du äta i veckan istället för att säga att du får inte äta. Så att jag tror att man kan göra väldigt mycket för att informera om hur det ligger till. Sen ska man givetvis följa Livsmedelsverkets rekommendationer, det är inte det jag säger någonting emot. Men man kan vinkla informationen på ett annat sätt. Ja, för nu när man ser i tidningen så står det ju liksom att vi ska äta fisk, liksom det rekommenderas, men inte från Östersjön nästan står det ju. Och det kan ju vara det småskaliga fisket skulle ju liksom vi kunna ha. Ja, det är ju en bromskloss för fisket idag, att många inte väljer att äta fisk från Östersjön. Men det, då missar man oftast att rekommendationen gäller fet fisk och inte de här magra arterna som jag faktiskt hade med här också. Id till exempel och flundra och så, som är helt okej. Okay. Tack Andreas. Ni kanske får frågor sen så ni kan ha kvar era mikrofoner. För nu ska vi ta upp vår andra deltagare som är med i Blå mat. Och det är... nu tappar jag alla namn. Åsa Domeij från Axfood och Sofia Strandberg från Coop. Ni är ju faktiskt båda två med i Blå mat också som en av de här 70. Nu har ni hört det här från det här och ni är ju där vi går och ska köpa vår mat och, det är liksom, och ni är de som ska köpa in. Jag tänkte först att ni kan väl bara liksom ta en liten och berätta, vad gör ni? Liksom inom det här med hållbar blå mat och sådana saker. Hur tänker ni? Funkar den här? Ja, det gör den. Jag kan ju berätta först, jag har jobbat som hållbarhetschef på Axfood jättelänge, ända sedan 2008. Och det här med fisk, det var min introduktion på jobbet. Så att första dagen när jag stegade in på huvudkontoret, den jag möter först är presschefen och han säger: vi har knepiga frågor om fisk. Kan du ta en intervju om fisk på Hemköpsumpan? Okej. Och där började väl någonstans vårt fiskarbete. Och nu ska jag inte dra alla de här hållbarhetsutmaningarna och kanske inte så mycket om möjligheterna heller. För där hade vi ju så jättebra introduktion här. Utan jag kan ju säga en del om hur vårt arbete har utvecklats. För då från början så handlar det egentligen om att rensa bort det som var riktigt dåligt ur sortimentet. Det hände väldigt mycket då i fiskdiskarna. Var det någon kund som ville ha tag på någon rödspätta, då kunde man inte hitta det i någon av Axfoods kedjor då. Och vi jobbade då tillsammans, vi på hållbarhetssidan med inköparna, med fiskpolicyarbete. För att stegvis bli bättre. Och nu går vi ju mot att allt ska vara miljömärkt eller möjligen grönlistat av WWF då. Men nu är vi ju inne i en helt annan fas där det handlar om att ta fram de här bra grejerna. Och där tror jag vi ligger lika med er på Coop då också. Vi hörde ju lite grann här om sojan som ett problem och sojafritt. Och där har vi ju kört projekt med SLU Ax Foundation om det vi kallar för den gröna regnbågslaxen. Och först var det lite snack internt hos oss. Ja, men insektsfisk. Vad kommer kunderna tycka om det? Och jag tyckte väl, vadå? Alla vet väl att det finns flugfiske.
Det är väl inget konstigt. Och det är ingen kund som har tyckt att det har varit något konstigt. Så då är vi inne på foderfrågan, och förhoppningsvis, och det där var ju ett projekt, vi sålde några ton på Hemköp, men förhoppningsvis så kan det här bli en produkt som vi har kontinuerligt, eller braxen som vi båda håller på med. Vi kommer ju höst och vecka 39 med en braxen och bönan produkt då, blandat fisk och vegetariskt. Och sen så går vi ju nu in i den här eran av den vegetabiliska sjömaten också. Förut har vi haft en fiskpolicy, men nu om ni kollar in på Axfoods hemsida så har vi riktlinjer för sjömat. Så då pratar vi sjömat istället. Och skillnaden är ju att då har vi med det vegetabiliska, så då har vi ju tagit de första stegen till miljöriktlinjer för det vegetabiliska. För det bara för att man går över och börjar sälja mer vegetabilisk sjömat så innebär ju inte det att man inte har några hållbarhetsutmaningar, utan man behöver ju riktlinjer för det också. Och då är det ju inte det. Nu har vi tagit våra första steg, vi kommer säkert behöva förbättra det här mycket framåt. Men det är bättre att börja någonstans med riktlinjer och sen bli bättre och bättre. Och en sak som vi ska komma ihåg och som jag tyckte kom fram bra hos er inledare här också från akademin, att mänskligheten behöver ju sjömat. Vi är många på det här jordklotet och vi kan inte bara lita till jordbruket. Så jag tänkte sluta där. Ja, vi lämnar över till Åsa. Till Sofia. Nu har jag helt tappat namnen. Men nu är vi på det klara. Det här och det där. Sofia, varsågod. På Coop. Ja, ni då? Hur tänker ni? Ja, tack så mycket för att jag är här. Tack för de intressanta föredragen sen tidigare. Då vill jag ju också berätta om det första jag gjorde när jag kom till Coop. Jag har bara jobbat där i 3 år och jag är agronom som grundutbildning och har kommit in på det här med sjömat senare i mitt arbetsliv. Och Coop har ju satsat mycket på hållbar sjömat innan jag började där, och man hade något som heter Coops fisklista, där man just listade upp alla fiskar som man säljer och inte säljer på Coop. Den bytte jag namn till sjömatslista för 3 år sedan då. Och det är också ett steg mot att vi också kommer kunna ta med vegetabiliska, och det var ju skaldjur på den så innan, så blötdjur också för den delen. Det är ju självklart att vi vill vara med i det här samarbetet Blå mat. Vi liksom att ta Sverige mot en liksom att bli ett framgångsrikt land för produktion av hållbar sjömat. Jag vill ta tillfället i akt att också prata om Coop som alltså bolagsform. Så är vi ju faktiskt en kooperation, och det tycker jag är lite intressant att jag möter i min vardag en väldigt stor liksom frågetecken kring det, eller liksom, spelar det någon roll? Och att det är inget som man är man född efter 79, så det här med kooperation det har liksom flugit förbi. Men pratar man med personer som är födda innan 79, så bara då vet man absolut vad det är, och man gick och handlade beroende på hur man röstade, apropå att vi är här nu. Det upplever jag ganska förlegat, och oberoende av politisk åskådning så ligger kooperationen verkligen i tiden. Så det vill jag passa på att, går du och handlar och blir medlem på Coop, så är du medlem i en förening som äger butiker, och du har väldigt stor makt att påverka. Så det vill jag uppmana alla till, oavsett vad man röstar på för parti. Jag skulle också vilja ta nästa tillfälle att prata om hur vi jobbar med hållbarhetsfrågor. Det är ju komplext. Det är många frågor som ska tas i beaktande, och man vill gärna förenkla. Och vi har ju försökt ta ett helhetsgrepp där vi tydliggör utan att förenkla. Och vi lanserade ju med ett gemensamt samarbete som heter Hållbar livsmedelskedja. Det är 15 av de största företagen i Sverige som har ett samarbete där man har liksom samsyn kring vilka områden behöver vi adressera för att liksom ta oss framåt i en hållbar riktning, så man inte bara får det här tunnelseendet på klimat eller på biologisk mångfald eller vad det än må vara. Och där är ju
Vi är överens om att vi har 10 parametrar som vi behöver adressera. Och det var de vi hade som grund när vi utvecklade hållbarhetsdeklarationen. Det som helt enkelt är precis som innehållsdeklarationen, en deklaration för hur ett livsmedel placerar sig utifrån vår klimat. Där har vi ju siffror, men de andra 9 parametrarna har blivit ny i början efter risk då. Och jag tänker att jag tar min... Har jag en minut kvar? Ja, du får en minut. Vad bra. Då, jag ser, ni har ju alla era telefoner med här inne, eller hur? Och då tycker jag att vi... Har man Coops app så kan man klicka in där. Annars så klickar man sig in på coop.se. Tycker jag vi gör allihopa. Hon gör en kupp nu, eller hur? Ja. Och när man är där inne så kan man välja handla online på menyn. Jag ska inte tvinga er att köpa. Jag sa att det var en kupp. Det har jag inte Ja, precis. Ja, det ser ni här. Beroende på då hur ni har handlat på Coop sen innan. Ja, så ser ni. Nu kommer ju den här sidan se väldigt olika ut, så jag kan inte säga, nu klickar vi på. Utan då får vi söka upp någonting. Och för att vi inte ska liksom fastna i det här, så ska vi kanske ta något helt annat. Så vi söker upp någon mjölk av något slag. Vill du titta, Åsa? Nej, vi tar en mjölk. Det kan ni göra sen, fisken. Precis, så är det ju verkligen. Men det är en bra poäng. Och när man klickar in då på en mjölk till exempel, så scrollar man ner och lite under. Jag har en sån här märkning som heter Mjölk från Sverige. Och sen står, är där en logotyp. Så, hur hållbart är köpet? Då klickar man där. Och då får man fram antingen ett bolldiagram eller ett spindeldiagram. Och det är då vår hållbarhetsdeklaration på den här produkten. Och regelverket för detta, det ligger helt öppet. Och vi hoppas ju på att det ska bli en branschstandard. Och många av våra leverantörer vill att det ska bli en branschstandard. Och vi kommer behöva utveckla liksom hur vi gör de här bedömningarna framöver. Så. Tack. Ja. Alltså, ni är ju helt eniga i det här att hållbarhet är det som gäller, och där liksom, ni ser ju lika på båda, och liksom, ni vill utveckla det här att vi ska få mer blå mat och vi ska liksom bli sjömat och sådana saker. Men vad ser ni som det största hindret från att ni verkligen liksom, det ni brinner för båda två, det är ju helt klart att ni ska nå dit. Vad är det liksom, vad är det som bromsar det? Ja, jag skulle säga att en stor utmaning, det är ju att få fram de här hållbara fodren. För att, som ni såg på Fredriks presentation där, det är ju att vattenbruket kommer ju vara en stor del av vad vi äter. Det är ju redan idag både i Sverige och i världen. Och för ett hållbart vattenbruk att få fram tillräckligt med bra foder så att fisken i så liten utsträckning som möjligt äter det vi själva kan äta. Det är ju det stora. Sen finns det ju en massa annat också, till exempel föroreningar och ta vara på växtnäringen. Så att det, egentligen så är det ju en massa utvecklingsarbete som behövs. Det är ju inte så att det finns för lite ytor att odla på i havet. Där har vi ju inte den begränsningen. Där är det ju mycket mer begränsat för jordbruket på land att expandera. Och om man ska lyfta fram en sån här väldigt specifik foderfråga så kan det ju vara då den brasilianska sojan. Och där har vi ett problem både när det gäller uppfödning av fisk och också för lantbruksdjuren. Så att få fram ett bra protein så att fisk och skaldjur kan växa ändå. Mm. Sen får vi ju akta oss att vi inte hamnar i den situationen att vi odlar så att det blir föroreningar och övergödning. Och vi har liksom, den är inte enkelt, det är inte bara... Det liksom. Jag menar att ta vara på växtnäringen för jordbruket istället.
Nej, men verkligen, alltså, blå mat kan ju vara, och sjömat kan ju verkligen vara ett steg i liksom, proteinskiftet mot ett mer liksom, ett livsmedel som har lägre klimatpåverkan. Men vi måste ju liksom, hålla koll på de andra delarna, liksom, hållbarhetsfrågorna också, så att vi inte istället bara överför en stor negativ påverkan inom den biologiska mångfalden eller övergödningen eller antibiotikaanvändningen. Så att det är ju bra att hålla koll på, men det finns ju potential, absolut. En annan sak som vi var lite inne på här tidigare, det var ju liksom lite det här småskaliga. Och ni står ju för liksom två stora kedjor. Hur ser ni på möjligheten att kunna ha, att allt inte styrs liksom uppifrån? Jag förstår vad jag menar, att ni kan ta in småskaliga odlare på platsen, eller fiskodlare, eller musselodlare, eller vad det nu kan vara för någonting, som kanske bara går till en butik. För det är också ett sätt liksom att kunna få det här, att vi kan få mer mat, men att inte de här stora kedjorna. Du kan få börja som du har. Ja, alltså det finns de som jobbar med lokal mat i alla föreningarna. Som tittar. Sen så måste vi ju liksom ha samma grundkriterier kring den. Det måste ju vara säker som en absolut grund. Och sen liksom följa de hållbarhetskriterier, den vägen vi är på väg mot. Men det finns i varje förening, apropå det jag nämnde i början, att, att man kan vara med och påverka det också. Åsa? Ja, ett sätt när man inte har så mycket volymer av någonting, och det är mer småskaligt, det är ju att börja i en pytteliten kedja. Och om det är några i publiken från Stockholm, det ska jag tro att det är, så finns Urban Deli då, som är vår lilla kedja. Och det är också vår experimentverkstad där vi kan testa nya grejer då på Stockholmsmarknaden. Så där till exempel det här braxen har vi ju testat där. Det är bara ett exempel då. Sen så finns det ju en massa insjöar i Sverige också. Och där man skulle kunna ta tillvara på fisk, och den skulle kunna säljas då väldigt lokalt. Det är ju ett problem att den kan man ju sällan då miljömärka som vi vill ha, för att det är så små volymer. Och där så skulle vi ändå vilja ha koll på att det är ett hållbart fiske. Och där driver vi från Axfoods sida då att havsmyndigheten skulle göra ett jobb och titta på insjöar. Det behöver inte vara enstaka insjöar då, utan det kan ju vara grupper av insjöar, för att se vilken typ av fisk man kan använda sig av där. Så att, absolut, det finns möjligheter där. Men som du var inne på också, att bara för att det är småskaligt så kan det ju vara ett ohållbart fiske ändå. Ja, varsågod då. Ja, absolut. Jag vet inte om du kommer nämna här på slutet. Jag ser att tiden rinner ut. Jag vill, apropå småskaligt fiske, så vill jag passa på också och tala om och pusha igen för att det finns lunch. I form av braxburgare här borta tvärs av Hansaplatsen, tror jag det heter, som Coop i samarbete med Guldhaven och Race for the Baltic bjuder på idag. Så det är ni på väg. Och de lovade, det började för ungefär en halvtimme sedan och serveras, men de lovade att hålla ett gäng till er som hade besökt det här seminariet. Så att jag hoppas att ni alla traskar dit efter detta. Var det någon fråga, annan fråga också? Nej, men alltså, jag tror att det jag har fått ut av det ni säger, som jag tycker är jättespännande, och vi ser ju fram i blå mat att jobba tillsammans med er och titta vidare, att det ni behöver, det är Pontus, du får doktorera snabbt. Vi behöver ny foder som vi kan lita på. Men också att ni behöver hjälp med det här, lite som faktiskt Andreas var inne på det här, att veta att ni kan sälja, att det ni säljer är okej, att det liksom är inte farligt att äta. Och det gäller ju liksom all sjömat. Och jag vet att nu när man börjar diskutera som en del av det som Fredrik var inne, det här med tång och ja, jod, och vi liksom, ibland så går vi före och då hinner inte regelverk och sådana test med. Så jag tror att det är liksom, om jag tolkar det rätt, så är det lite det som är. Och, Ja.
Ja, men det, och sen är det ju också utvecklingen av själva produkterna så att de blir bra och goda. Och hela det här området då med tång och vegetarisk sjömat, det måste ju bli väldigt bra produkter så att kunderna väljer det. Och där är det ju på väldigt god väg skulle jag vilja säga. Så, nu ska jag avslöja en sån här pinsam Axfood-historia då. När det kom ut en romsås inom EMV. Och då visade det sig att det var inte så mycket romkorn i den där. Utan det var delvis tång. Och det var inget olagligt, men så var det ju inte marknadsfört. För kunderna trodde ju att det var en massa rom. Idag har vi en sån produkt som är en tångsås och jättegod och populär hos kunderna. Så kan det svänga. Precis. Ja. Och jag tror vi kommer se en fantastisk utveckling nu framåt för både ett hållbart vattenbruk, att ta tillvara på fiskar som vi inte är vana vid, även i sjöar. Och kanske också faktiskt blandprodukter av nygamla fiskar som braxen och blanda med vegetabilisk protein som det här brax- och bönprodukten som vi kommer med i höst. Mm. Nej, men jag ser fram emot det här. Har du något sista, Sofia? Jag tänkte på det där med fodret och att du sa det finns ju några få stora foderproducenter i Sverige. Jag vet att det finns representanter här i publiken från en av dem. Jag ska inte hänga ut någon, men kanske känna sig träffade och ta kontakt med dig efteråt också. Så kan ni komma på något riktigt bra idé här. Tusen tack för att ni ställde upp och tusen tack för Andreas och Fredrik och Pontus också. Och som sagt var, det serveras alltså braxburgare på andra sidan och det finns folk där ute som kan tala om. Det är i Hansa-tälten, så gå gärna över dit och ta en braxbörj. Sen så kommer vi tillbaks här igen. klockan, vad är vi klockan nu? 13:30 och då kommer det att bli om vindkraft.